För länge sedan levde Gud i himlen med alla sina änglar. Men då en ängel gjorde sig ovän med Gud blev han och alla som följde honom förvisade från himmelriket. Denna ängel blev senare känd som djävulen. Det sägs att det regnade över jorden i 3 hela dagar när djävulen och hans anhang föll ner. Det som hamnade i bergen blev jättar och troll. Andra föll ner i sjöar och åar och blev väsen som Näcken och Havsfrun. Denna berättelse handlar om en specifik ängel som hamnade i skogen och blev väsenet Pernicious.